Nu kunde jag inte hålla mig längre. Det blev en du bulle. Du snodde en bit av min bulle faktiskt. Ja, men det finns någonting i kanelen som gör att man känner sig, inte på, men i alla fall lite lugn och skön i kroppen, om du får vad jag menar. Stämmer det, Fredrik? Ja, nej, men vem har inte liksom minnet av kanelbullar från när man var liten? Ah. Och det här stor, härlig, varmljummen kanelbulle och glas kall mjölk. Får jag fråga, tycker du att kanel eller smör är den viktigaste ingrediensen i en bra kanelbulle? Men, oh, den ena kan man inte ta bort. Nej, exakt, det var den konstigaste frågan jag har varit med. Nej, det måste, de kompletterar varandra. Oh. Ja, äkta smör, mycket kanel, mycket smak ska det vara. Mm. Kanelbullar är trösterik mat. Jag tror att det är därför som den här dagen överlever bland alla andra konstiga dagar som vi omgivit med. Skumbananens dag, 2 augusti tycker jag också lever vidare. Men du, vad har du för relation då mellan de olika grunkorna i din smet? Ja, nej, men det, i riktigt goda kanelbullar så behöver man, ska man inte snåla. Utan ingredienserna är det viktigaste. Full fetmjölk, 3% i hela lantmjölk. Äkta smör, mycket kanel, socker, smör. Ja, smör har jag sagt flera gånger. Ja. Undertrycka det. Kalljäser du eller varmjäser? Det beror på hur mycket tid jag har. Jag tycker att man ska... Huvudsaken är att man bakar bullar och att man gör det hemma själv. Så om man inte har tiden och tänker att man har kanske många barn, mycket jobb och allting, då kanske man inte har tid att hålla på och kalljäsa sina bullar. Då kör man upp den till 37 grader, fingervarmt och... skynda på det lite grann. Så man ska inte tänka, åh, jag måste göra en fördeg och sen ska jag göra en efterdeg. Nej, det blir så tråkigt. Bara gör. Det ska vara kul att baka. Och det ska, huvudsaken är ju faktiskt att man gör det, tycker jag. Det var ju en period när vi konsumenter lyckligen fick frisbee-stora kanelbullar på kaféerna. Ja. Den tiden är tyvärr förbi. Ja, eller man kan hitta det dem. Det finns några ställen i Stockholm och Göteborg, vet jag, eftersom jag var där i helgen också. Ja. Riktigt stora kanelbullar. Parabolantenn tycker jag ändå ska vara någon sorts riktmått för en kanelbulle. Nej, men det är ju så, är de små, då får man ta två. Så är det. Ja, du är här den här morgonen för att lära oss baka de godaste bullarna ifrån din nya bok här. Ja, ja precis. Baka bullarboken. Ja. Tycker du att mjölk eller kaffe är bäst till? Ja, nu måste jag säga kaffe faktiskt. Mm. En cappuccino vill jag gärna ha. Ja, ja, det är gott. Du var orolig för att du inte fick säga det, eller? Nej, jag är inte orolig. Nej, vad bra. Ja, vad härligt. Då får du börja med degen som då för dagen kanske varmjäser då, med andra ord. Ja, mycket precis. Smör. Mycket smör, mycket kärlek, mycket knådning. Och sen kommer vi få ljumma och varma kanelbullar lite senare. Vet du var ordet kanel kommer ifrån förresten? Nej. Nej. Det kommer från rör. Ja. Rör. Kanelstång, det är som ett rör. Ja. Det här med att vara på kanelen då, vad handlar det om? Det är att man är på röret. Man har dragit ett helrör. Vi ansvarar inte för det korrekta i det vi just sa just. Kanelbulle. Det är faktiskt bra. Ja, det finns bra grejer med internet. Internet. Ja, ska vi gå och laga bullar? Ja, det ska vi göra. Tack ska du ha. Tack så hemskt mycket. Och vi har fått löfte om att få lära oss en speciell snurra. Ja, titta, här ligger de. Äntligen är det dags att baka lite bulla. Och är det de som ligger färdiga där på fatet? Ja, precis. Det är kanelnystan. Ska vi ha 8 strängar? Nej, 2-3 stycken brukar jag använda. Och jag tänkte, sa att du gillar större bullar. Så ju fler du använder, desto större bullar får du. Då tar jag 4. Ja, och då tänker vi... som ett garnnystan eller som när man nystar så här till trasmattor. Att man nystar in det som ett vanligt nystan. Så börja bara först så runt ett finger. Så nystar vi runt. Gör det inte den så här. Fort. Vad sa du? Den här första, den är inte, jag tycker den är inte så viktig för den här är ju i mitten. Mm. Och det bästa med den här bullen tycker jag det är att man bakar in hela fyllningen. Så nu har du en boll. Mm. Ska du sitta fast på fingret? Nej, jag brukar lossa på den. Tar jag. Och sen lägger du under hela tiden. Så varje gång du slutar försöker du sluta under. Sen lägger vi en. Ja, vi ska bara nysta. Ja, det är som en band. Fast försök nysta snyggt. Ja, men det här ska inte så stor roll. För det kommer grejer över. Ja. Ja, så då bara nystar man runt och lägger liksom varje omlott så här. Så att det blir... Det är ju kul när bullen är snygg också. De blir väldigt, ska vi säga, stora. Det här får du snacka om, stora kanelbullar. Var den här ful då? Nej, det är jättefin. Du ser. Ja.
Mycket bra. Så det här är ju en av bullarna jag visar i boken. Och jag har lite så här steg för steg bilder. Våra blev lite större. Ja, men det gör det är viktigt att tänka på när man bakar dem sen. Det är ju att man försöker göra hela plåten lika stora så att de blir färdiga samtidigt. Vi har en liten babybulle också. Ja. Jättefin. Nej, men så det är ju det som är kul. I boken då har jag den här med kardemumma och då är det extra mycket kardemumma i degen, kardemumma i fyllningen och så har vi kardemumma ovanpå. Mm. Vad ska vi mer få lära oss här under morgonen? Ja, den här har jag förberett nu. Mm. Det är så här pull apart bread kallas det, som kommer från Amerikat, som vi hör på namnet. Och den ligger där. Så det är liksom ett brytbröd fast kanelbulle. Så när man gör det här, då blir ju bullen extra saftig. Hur när man gör bakar. Du då då? Man tar massa degkluttar och så kavlar man ut dem och så brer man på fyllningen. Jag gör alltid det som kallas en remons. Som man blandar smör. Man göra en enorm dubbelmacka, alltså fast med flera så. Ja. Macka, smör, macka. Precis, så det ligger fyllning mellan alla här. Sen när man bakar den så brukar jag pensla med lite ägg och så sen lite pärlsocker. Ja. Sen kan man då sitta och bryta den där och bara moffa precis så mycket man vill. Man får liksom en känsla av att man vill bli lite extra smör på och lägga på en ostskiva kanske. Nej, usch, vad läskigt. Nej, de där avarterna, alltså göra kanelbulle som korvbröd eller pizza, de gillar vi ju inte. Nej. Du gillar det? Nej, men jag tycker att det, bara man har roligt och att man bakar, då tycker jag att allting är okej. Det var en väldigt konstig inställning från en person som jag vet har mulat i sig åtminstone 5 alltså såna här rapsämlor på raken. Ja, man kan hyckla också. Det är väl inget problem. Ni vet, jag tycker verkligen att man ska leka och ta tiden. Och just den här tiden att baka bullar, det är ju jäsning en halvtimme. Så ta en kopp kaffe, njut, gör fyllningen. Det går ju ganska fort att göra bullar om man liksom bara räknar med bort pauserna. Ja. Det var ju där för något. Det var ju överblivna strängar. Jag gjorde en minibulle. En stringbulle? Du tog den, jag trodde. Jag förlorade. Det var min egen. Det var den största som var min egen dessutom. Gjorde det, tror du var. Vann du nu? Jag vann. Det är alltid roligt att vinna. Nu är det kanelbullens dag och vi har redan mumsat så att man känner sig lite som en jäsdeg i hela organismen. Men det är inte för sent att ta en fjärde bulle. Nej, nej. Det är aldrig för sent. Idag så går man loss. Jag har bara en fråga till dig. För att du höll på att pensla lite olika varianter. Ja. Vad är det för skillnad? Hur kan man pensla en bulle på olika sätt egentligen? Ja, men det klassiska är att pensla med ägg och ha på pärlsocker och baka av. Funkar jättebra. Sen så kan man också baka utan att pensla den först. Och så penslar man med sockerlag på pärlsocker efteråt när man har bakat den. Men blir det lika bra? Det blir det. Och bullen håller sig saftig lite längre och man ser också glansen. Och som du ser här så blir de där glansiga. De här är lite matta. Så, och... Ska vi jämföra? Ja, men... Jag har ätit en från den... Ja. Ja. Det sitter bara väldigt mycket smak i glasyren där, tror jag också. Ja, men och sen, jag får ofta frågan om... vi hade inte slagit vad om den. Men jag får ofta frågan och säga, ja, men hur ska jag få bullarna hålla saftigt till dagen efter? Jag tycker aldrig att man lyckas med det. Mm. Så när de har svalnat, frys in dem, sen tar man fram... Säga, när de har svalnat, ät dem. Ja, dels det. Och sen så tycker jag att man fryser in dem och tar fram när man ska servera. Your Honor? Yes. Kan man inte använda aprikosmarmelad också? Jo, det kan man göra. Definitivt. Smälta den och pensla ovanpå. Hur blev du en sån bullkunnig person? Alltså, oj, nu var jag bara tvungen. Jag har inte smakat själv än. Ja, ta en tugga du, så får vi höra vad du själv tycker. Är du nöjd? Mm, mycket nöjd. Så ödmjuk. Du är som jag. Då skrattar åt egna skäl. Ja. Det är ändå rimligt. Du kommer få kritik så lite senare. Nej, men jag har bakat ända sedan jag var liten och var med mormor och mamma i köket. Och jag tycker att det är roligt med deg. Alltså både bröd och bulla. Alltså det är liksom... Hur mycket deg tycker du är kul? Men det är bra, skrattar åt mitt skämt. Det är aldrig för sent att börja dega, som vi säger. Men jag måste bara då, nu ska det är ju så lite brytbrödsvarianten. Ja, det är härligt. Men tittar man liksom här så är det ju liksom väldigt... Nej, kanske inte, det var mer på de andra, men det är ju långa här. Det är liksom både saftigt och liksom lite sekt och perfekt. Så vad är tricket med knådning och jäsning? I boken så har jag skrivit flera tricks. Och dels är det här vetemjöl special som jag har använt.
äkta smör och så knådar jag dem i maskin 10 minuter så att den blir riktigt elastisk. Mm. Och då blir bullarna bra. Och inte för mycket mjöl, va? Nej, inte för mycket mjöl. Absolut inte. Så jag har skrivit 13 deciliter, 780 gram. Och jag väger det när jag bakar mina bullar. Som jag också så, med munnen full samtidigt. Ja. Och, så jag väger varje gång. Och då blir det alltid lika. Väger du dig min själv? Min bästa investering också? I baken nej, jag väger är en vård. Det är så här ångest. Mm. Nej, men så lite mjöl som möjligt. Och fortfarande få en bra deg som håller ihop. Det är ju väldigt gott också när det är med lite mer vetebröd och mindre fyllning också. Så. Ja, jag menar, alltså en slät bulle ska man ju aldrig underskatta. Bara helt vanlig vetebulle. Mm. Det är gott. Du, tack för att du kom hit. Tack för att jag fick komma, det var jätteroligt. Mm. Ja, får vi ska du ta med allting hem? Nej, behåll det här och käka nu. Och jag bara står och pratar med mat i munnen hela tiden.